fall. Här kommer Brodin och han försöker trycka dit pucken, men det går väl inte. För där finns Luleåspelare, Thoresen, med en ganska tuff tackling mot McFlicker. Här kommer Falk, håller i pucken och söker läge att skjuta, skjuter men inte på mål. Och så är det irriterat här nere. McFlicker, här kommer Hultström, laddar! Rakt på täckande läge han sig. Oj då! Han är förbannad, McFlicker. Och Alexander Falk. De har haft några privata uppgörelser där nere, McFlicker. Vi klickar återigen också. Ja, helt en smällar i det här bytet och till slut så rann sinnet över. Får se hur utvisningen blir, men vi klickar ska naturligtvis ha en tvåa efter avblåsning när han välter omkull en Djurgårdsspelare. Det är ju lite klantigt av McFlicker. Man leder med 3-1, det är 2 minuter kvar. Man ju... Ja, visst är det det. Här är ju Brodins chans och i det här läget så har det här är ju en tuff tackling av Thoresen. Det där. Armarna är högt upp, träffar ansiktet. Även om man kanske inte träffar rent så träffar ansiktet. Och McFlicker är förbannad och här kommer då. Här är det alltså avblåst och här blir han lack helt enkelt. Och det rinner över för han. Men helt klart ska McFlicker ha en utvisning för den där tilltaget. Och Thoresen ser ut att bli utvisad han också. För en, jag vet inte om det var för den där tacklingen. Nej, det tror jag inte. Utan det är nog... Och trippning på Djurgårdsspelaren har. Ja. Och så har vi Raffin på Djurgårdsspelarens spel. 4-4.